Jag har ingen attack med mer. Kan jag fräsa sig under bilen? Alltså det... Du kan hoppa. Vem tyckte att det här var en bra idé att göra den här styrningen? Säkert Don Bluth igen, jag är idiot jävel. Säkert. Akta planen under hoppstiltan. Men vad fan! Det kommer under det. Det är helt omöjligt. Hoppstiltan är ju error. Sög ju. Nu jävlar ska jag fräsa under bilen. Men kan man equipa något annat? Nej. Alltså det ser ut mycket av det här. Alltså det, hela spelet verkar ju vara baserat runt Rock, Paper, Scissors och vinna skit. Ja. Ja, det är lite, alltså det är lite RPG-elementen, vad är det? Jo, men... Alltså vi måste ju komma längre än 2 meter i det spelet i alla fall. Ja, jag måste loota lite chests. Jag vill ha cash, man. Massa cashmookers. Toast House. Vapen! Tog du... Jag tog riset, risbollen. Ris. Vad heter de? Ta ris. Vad heter de risbollarna? Jag har aldrig ätit en sån. Chipmunk! Jag tror jag lägger mig här. Gå in i busken. Du kanske får spela rock precis. Motorbike. Nu, det här tar vi. Bet your life, nu kör vi. Hur byter man? Där. High five. Let's call it a tie. Vi kallar det för en slips. Nej, vad fan! Janken. Time wasting. Asshole. Vannan. Får man köra den igen? Jag ska ha den mot ryggen. Inte Trump, jag ska ha den. Varför är det så slow? Förlorad animation. Nu jävlar. Va, vilken? Ja, lägg fist. Fist vinner alltid. Inte nyss. Förlorad nyss med fist. Kör! Han kör, ja. Vad är det du inte har valt nu då? Papper. Har du valt sax? Jo, jag valde high-fiven. Det blir ju tie på båda. Ta sax. Nu, okay. Nu vinner sax. Jag bettar mitt liv. Där nu. Kör! Alltså han är ju imba. Alltså jag kommer sitta och spamma det här. Jag ska ha motorcykeln. Nu. Så ja. Svårt. Take it you thief! Det kommer vara sämre än hoppstiltan. Nej. Ofta hoppstiltan var så jävla mongo. Vad är det där? Det är en dyngbagge. Ja! Så sitter bajsen fast och så får du kan sparka lös den. Ta på motorbiken. Jag vill gå och kolla på honom. Sparka. Ah, jag kollar, bajs inte fast för det kan sparka av. Vet du vad du ska göra? Spela skiten ner honom. Det gick inte. Det är game over. Han är jävla shit chill. Kör. Ta. Så han vill inte testa motorbiken i GIMP. Man vet, ja. Okej. Spring igen. Har vi klarat första banan? Nej. Jo. Har vi det? Ja. Rookie han kom förbi. Just det, vi fick ju en lek. Det är tur att vi är bra på spel. Ska jag gå in? Alltså, jag kan inte påstå att någon av oss är dålig på plattformsspel. Alltså, ingen av oss är dålig på plattformsspel, men det här är ju det är svårt. En munspya. Tiaran, vi tar tiaran va? Så var du helt uppgiven. Svårt. Alltså, det är inte svårt, det är bara det att det är helt okänt. Klart. Ta på tiaran och se. Får du fancy balldress. Lite mer cocktaildressar. Åh, Barbie. Måste vi köra idag? Ja. Jag har motorbiken kvar! Nej. Nej. Var det något mer? Ja. Exit eller? Ja. Fan för smor. Guiles jävla Sonic Boom! Fan vad sweet. Här, nu är det ju... Nu går det att spela spelet. Ja, så nu pissar du på allting. Nu kommer jag varva spelet. Du hoppar in i flygplan. Det är alltså man måste trycka på typ en... Han gör sparken av sig själv också. Jo. När du hoppar så trycker du en gång till. Typ. Kan man, undrar om man kan ha fler items eller om man... Nej, pick one stod det va? Jo. En knapp kanske är direkt hoppspark, den andra... Alltså, jag behöver inte gå in i någon mer... Nej. Rocker precis, där kommer jag aldrig upp det itemet. Du måste ha motorbiken. Motorbiken. Men den kommer inte vara någonting som är bättre än den här. You must have the motorbike. Jag kan gå in och kolla om det finns en. Ja, hämta den. Oj. Nästan där. Fräser du mullvaden. Stackar. Visst. Nej. Du måste ha sissor på den här. Alltså på riktigt så är det ju så. Sissor. De har en random generator. Fick du en stroke mitt i.
Okej, vad sa du? Måste ha sagt. Scissor, så kommer det vara tie två gånger och sen vinner du. Jag var löst. Tie. Nej. Insta. Det kanske var RNG. De får prova väl motorbiken nu då. Ja. Det här kommer bli intressant. Oh, dobbel! Sweet. Jag kan inte bromsa! Kör då! Gasa ur allt! Jag kollar att haken är uppe. Ja, okej, okay, det var typ sådär inbörn ett tag. Det var ju awesome ju. Ja, kolla hur snabbt han flaxar. Det är som att han kungsonen. Den måste ju väga typ 80 kilo när den måste flaxa sådär. Okej. Ja, de blå kan man ta ihjäl. Kolla hans fötter. De flaxar. Alltså, det här spelet. Alltså, det är fan, jag tycker det är ganska ballt ändå. Det är, alltså, det var ju ett coolt koncept. Som fan. Hopp, han var in. Ja. Varför kom Sonic? The Fat Hog. Det är död. Ja, det fräste honom. Alltså, vi bara springer och spänner varandra knappen. Superkista. Kommer det vara cash, ja. Kan sätta en motorbike på det. Alltså, man kan måste hoppstilta för att komma upp. Ja, faktiskt. Kan du inte fräsa, vad heter det, de blåa som den står på? Ja. Det är inte plattformen nu. Nej. Ta dig upp. Men den skjuter automatiskt. Ah, nice. Ett extra mullet. Oh! Alltså, det är ju ingen skada. Nej, den kommer bara jobbig. Så. Undrar hur glada Pita hade varit om det här hade släppts idag. Gå och fräsa alla djur man säger. Sonic boomar dem. Kommer det här komma ut förresten för en andra SEGA game? Kanske. Då kanske det första SEGA gamet på GameShit. Ja, första SEGA! Jag kanske skulle ha gått in och kika om det fanns en... Max springa. Splash is it, får jag prova? Splash is it! Splash is it, Erik tar över. Undrar om man dör om hoppa i. Jag tror fan det. Ja, oh, evil. Eller, det gjorde man inte. Swim levels, alltid sämst. Nej. Jo. De är de roligaste i Mario. Alltså, hur inbar är inte den här jävla Sonic Boomen? Alltså, det, nu är spelet inte bra helt plötsligt. Hallå? Men man håller på att simma. Alltså, det är ju kontrollerna är ännu mer gummi nu. Inte tram. Åh, oh, så tappade man den. Nej! Nu ska jag bara dunka allting. Nu är det kört. Man måste hålla in den neråt, annars flyter man uppåt. Vilken jävla spya. Åh, blåsjobbsfisken. Den där har Down-syndrom. Så är det en raket. Vad fan? Den var på riktigt efterbliven. Det är för, alltså, vilken clusterfuck av saker. Ja. Jag tar den här vägen. Det var alldeles för lite saker som hände. Och nu är jag fast. Stack. Ta, spela. Alltså, jag bränt bort min jävla power-up nu. Ja, och tål i. Men känn hur gummi styrningen är under vatten. Ja, exakt. Och så måste du hålla in den neråt hela tiden. Ja, det är... Känner man redan hur det börjar typ brinna i tummen? Men sluta, har du så dålig tv? Känner du? Ja, det kommer direkt. Man kan inte slå den här, alltså, eller bommade du slaget? Ja, alltså, jag försökte, men det hände ingenting. Alltså, du simmar vid ytan. Flygande sköldpaddor! Som jag hoppade in. Okej! Helikopter turtles, klar. Nästa avsnitt! Nu byter vi fan till Easy.